Att Ragnarsson var namnet? Ja, jag vet vem ni är, Ragnarsson. Det borde klart. Ja, om ni följer med mig. Varsågod. Vad gör du här? Ja, jag tänkte äta. Eller vad gör man annars på restaurang? Jag vet att du förstörde min bil. Ja, polisen säger det, ja. Först var jag lite besviken, måste jag säga. Men efter vårt samtal, polisen och mitt, så känns den saken i världen. Jag är inte skyldig dig något. Tror du att du kan skicka mina grabbar till den där Mirko? Ostraffat, va? Dina? Ja. Ge mig 10 000 kronor och sen är vi kvitt. 10 000? Mm. Titta. Aldrig. Jag går till polisen. Mm. Ja, gör det. Så får vi se om de tror det den här gången. Eller om de tycker att vi trakasserar en gammal sjuk man. Vad handlar det där? Det är lugnt.